inte Fredrik har nästa låt, men det blir som en glada du finns med på våran serie som vi kan köpa. 100 spänn så har vi en serie bland annat gammalt och modernt. Då kom. Du såg mig som jag ser dig, visste hur du rör mig, allt du har din omplats. För mig finns ingen annan, nej för mig finns bara du. Yeah.